<laughs> Britt Ekland, vad roligt att du är med i årets Let's Dance. Är det, och det och inte? Att du är gäst här hos mig. Ja. ja. Det är jättekul tycker jag. Nu får jag be dig att ta plats där. Du sa direkt när du hörde den här låten Studio 54, New York, eller? Ja, men det var väl sista gången jag dansade. Var det så länge sedan? Ja, det, är ja, länge sedan. Men, det är väl ingen som dansar så här längre. Inte, och mina män, ingen av mina män kunde dansa. Så det, var, det var ju bara disco, eh, disco och mm. eh, spandex och lila. Men du, hur känns det nu då? Varför har du antagit denna utmaning? För det, är det ju verkligen. Eh, därför att jag... Eh, jag vill inte gå miste om någonting. Nej. Eh, när jag fyllde 70, det året då, innan min födelsedag så körde jag min Mini Cooper S, den riktiga, inte den nya BMW eh, från, Stockholm, nej, från London till Stockholm på två dagar och en natt. Eh, jag... Var det en av de där utmaningarna? som du skulle göra? Ja, jag, jag bara känner att... Eh, vi kan inte bara sitta här och dö. Det är ingen mening med det, det. Unga människor är kul. och jag, jag har mycket... Eh, Kusin, och kusinbarn och bror, brorsan. Vi är, vi är en enorm familj. och, och Det är kul liksom att visa dem. att... Mm. Det är aldrig för sent. -"Faster Britten, ja, hon kan." Ju hon, ja. <laughs> Nej, men, och sen är det är kul med, med unga människor. Att liksom, försöka visa dem att livet är inte är över mm. när man fyller 30, eller 40, eller 50, eller 60 mm. eller 70. Eller? Eller. <laughs> Utan det, det, det är så mycket liksom som är kul. Men du, för det är ju så att det är alla möjliga danser. Tio danser, som det heter. Det är slowfox, tango och det är vals. Du kommer ju få testa hela den här skalan. Jo, men ska du, du ska veta en sak. Ja. Jag eh, föddes här i Stockholm, mm. eh, på Öfre Östermalm, som det hette på den tiden. Jag mm. var Sturgatans svar på Brigitte Bardot. Mm. Och Min pappa, när jag var ungefär 12 lärde mig att dansa foxtrot, tango, vals rumba, samba och cha-cha-cha. Ja, han sa till mig att en uppfostrad eh, mm. ung kvinna skulle kunna dessa danser. Mm. Ja. Dansade man honom i köket? då? I vardagsrummet. I vardagsrummet. Det var väldigt stort. <laughs> På den tiden mm. så var det stora vardagsrum. Mm. Men, men har du börjat träna? redan? Nej. Nej, jag, har inte gjort. jag börjar nej. nästa vecka. Och men du har en danspartner mm. som, är, ja, som är ny för i år, va? Ja, han är ny. Ja. Och, eh, Ni har träffats? Ja, vi har mm. träffats. Och han är min eh, raka motsats. Det är inget mm. mer. Jag säger Ingen mer. Det. Ingen mer, okej. Okay. inget mer. Till utseendet eh, eller personlighet? Eller nej, nej, till utseendet, tror jag. vi ska säga. Mörk, kan man tänka. Eh, jag säger inget mer. Nej, okay. eh, men vi, han kommer till Los Angeles, och så börjar vi repetera på –För Du har en hund att ta hand om. Ja, och så jag vet, jag, jag, har, jag har saker som jag måste göra mm. i Los Angeles. Men du, Ditt liv är ju så spännande. och du har ju varit ord... Med nästan... –Mitt liv är som en öppen bok! –Ja, det är det verkligen. Och Tack. du är ju öppen med att tala om saker som alla inte alltid har gjort. Jag har sånt där otroligt minne av när du ledde ett tv-program här i den här kanalen. –Ja, i begynnelse. Mm. Och då kommer jag ihåg att du var ett silikonbröst som ja. du la där på inbar ja, ja. och bara tog upp din klackskor och bara drämde i. Ja, men, höll... –Men jag minns inte varför du gjorde det. –Därför att jag hade implants. Ja. Eh, och, och då ville jag eh, bevisa att det är väldigt svårt för dem att spricka. Mm. Eh, så då tar man en du försvarade dem, eller vad då? Ja, det var väl mer fakta. Liksom, mm. att, att, eh, så, här ser du... så här ser Det ut. Då. Mm. För det var så mycket tal på den tiden. Man, att, att De sprack och de orsakade konstiga mm. sjukdomar. Och det... mm. Det fanns väl en eller två som sprack. Men du stod där och dunkade ja, med, med klack. Ja, med en klack. Och den gick inte sönder. Det var Jag tror till och med vi har plockat fram en vignett hur programmet började. Har du? Mm. Varje dag misshandlas kvinnor i Sverige. Ibland så svårt att de får skador för livet eller till och med avlider. Det är inte många kvinnor som vågar slå tillbaka mot männen som misshandlar dem. Än mindre ta livet av dem. Men det finns kvinnor som har gjort det. Och några av dem ska ni få träffa här ikväll. Mm. Fan, vad bra jag var! Ja, och vilket viktigt ämne. <laughs> ja visst. Ja. Men det, som du ser, mm. det här är vad då. 20 år sedan. Mm. Mm. Det ämnet slutar ju aldrig. Det, det finns inget slut på det. Och Du har ju berättat, bland annat i ditt första äktenskap, det var tufft. Jag vet inte om det var så här tufft som du beskriver att de här kvinnorna varit med om. Sellers led ju av um, um, bipolar. Vad heter det ja, Bipolaritet. Och, men det visste man inte på den tiden. Utan han, han var ett genius. allting förklarades med att han var ett genius, så han fick ju göra precis vad han ville. Mm. Men alla visste ju att han inte var riktigt normal. Han, eh, han, ibland, så om, man, om, om vi filmade eller även om man filmade egna filmer då bara avskedade han regissören. Ingen som sa att men så där gör man inte. Liksom mm. eh, Ty men, men visst var det så att han såg dig på en bild ja, och ringde ja, upp dig och ville gifta sig? Nej! nej okay. Jag eh, ha, hade fått kontrakt med 20th Century Fox, mm. ett sjuårskontrakt. Mm. De skickade mig till London, till Dorchester. De satte mig i en liten skrubb, som var ungefär storleken av den här stolen. Och så lanserade de mig på morgonen i, i Dorchester Hotel. Där jag låg på ett piano. Det finns en bild på det. Jag hade en mm. här band mm. i svart. Så låg jag så här. På ett piano. Mm. Och så var det framsidan på The Evening News and Evening Standard. Som mm. var då kvällstidningarna. Och eh, han bodde i Alvin Messersbyten som var på samma våning som mig. Men du vet, större än din studio. Och då skickade han sin... Eh, det kallas för valley. Skickade han sin valley till mig som knackade på dörren och sa att Mr. Sellers... Vill bjuda på en drink. Mm -hmm. och Då klädde jag på mig alla. Jag, jag, jag visste vad han var, men jag visste inte att han var liksom en skådespelare. Och så där. Jag hade, han hade varit en, en jurymedlem i Miami för Miss Universum. Mm -hmm. Det såg så jag kände till honom. Mm -hmm. Då hade han liksom stött på en svensk tjej. Det hade stått i, i svenska tidningar. Eh, och så det, det var allt jag visste om. och tänkte jag, nej, men mi ska ni inte sätta på sig. Jag klädde på mig mycket, gick mm -hmm. dit. Sen tog han mig till Leicester Square, till Odeon. biografen som visade The Pink Panther. Eh, och det gjorde han ju då så att jag skulle veta vem han var. Mm. Och eh, ja, Sen fortsatte det, det, fortsatte så gifte oss efter tio dagar. Men Hur blev det där om han var så där bipolär och behandlade personalen som du beskrev? Hur behandlade han dig? Eh, I början... Fantastiskt! Du vet. Mycket uppvaktningar och presenter. och mm -hmm. Vet du vad han gav mig? Ja. Och då bodde jag på Dorthester en skrubb. En taxvalp! Var inte det väldigt mitt i prick? Du älskar ju under. ja men Jag har en sån ångest även idag. Var är denna taxvalp? Vad hände med den? Okay. Lämnade jag den bara på hotellet och stack? Vi, vi bodde ju inte på det hotellet. Så jag ju filma nästa dag. Mm -hmm. och det har jag ångest för även idag. Men Du, ni, ni bröt, du, du lämnade honom ja. för att det blev för jobbigt till slut. Ja, han var ju manisk precis mm -hmm. och eh, han kunde låsa in sig i en, ett helt veckoslut. Mm -hmm. Eller eh, också låste jag mig in i, i, i biblioteket. och så, på Var du rädd under den här tiden? eftersom du står där och pratar om misshandlade kvinnor mm. Visste du hur de kände? Det märkliga är förstår du, Malou, att när man är väldigt, väldigt ung och man kommer från ett land som Sverige där vi har haft så mycket jämställdhet och eh, vi har fin uppfostran... Och, du vet, eh, så, jag var inte rädd, faktiskt för att jag var för ung. Jag visste inte riktigt vad den typ av rädsla var. Det är klart att pappa blev arg när jag kom hem för sent. och, så där, och Men ja, Jag var aldrig rädd. Men, jag kände att det var för mycket upp och ner. Mm. Varje dag gick man på äggskal. Och Då lämnade du med en dot er gemensamma dotter. Ja, Victoria. Det finns en annan person, som, en man i ditt liv som du har pratat väldigt varmt om. Rod Stewart. Har jag gjort det? Jag minns det. När jag träffade honom Jag var väldigt kär ja. vi hade väldigt kul. Och jag kan Jag säga nu mm. att jag på ett sätt gjorde hans karriär. därför att När vi bröt upp så blev det ju såna enorma eh, rubriker. stora rubriker i am amerikanska pressen framförallt och Det var den, den delen av världen han ville komma igenom. Och så. det gjorde Han ju också så att han borde vara väldigt tacksam mot mig. Mm. Var han där, då? Tror jag tror inte. <laughs> Men sen var det ju du eh, naturligtvis eh, Bondkarriären. För att vara skådespelerska och få en roll i Bondfilmer då, då blev man verkligen satt på kartan, Hollywoodkartan och hela mm. världens filmkarta. Ja, det är, alltså, det är någonting märkligt med Bond. Eh, det är en... På, för mig i alla fall. Så, var det en stor ära mm. att få vara med i den. Och någonting jag verkligen ville. Därför att jag hade sett Ursula Andress i Dr. Do no, och då tänkte jag bara att hon kommer upp ur havet i en bikini och är verkligen fantastiskt snygg. Men hon är också tuff som fasen mm. och kan liksom stå för sig själv. och säga jag vill göra en sån också. Mm. Och det var därför jag ville göra Bond. Men, men Bidrog du till det själv? Eller hur... ja, det jag, till... jag läste boken, i ja. en Clemmings bok. Mm. Ehm, lyckligtvis i London så bodde jag runt hörnan från Cabby Broccoli mm. och Eon Productions eh, kontor. Mm. Så Jag bara klädde mig i en liten sån här eh, sekreterarblus mm. som man trodde på den tiden små taxklackar och så en liten snäv halvlång kjol. Så här grå, förstås. Och så gick jag dit och så fick jag ju träffa honom. för Jag hade ju gjort många mm. filmer innan, så han jag inte okänd. Jag tar egentligen bara titeln från boken och sen skriver manus på det. Eh, och, eh, och Precis då så kom Roger Moore gående mm. från ett annat kontor. där och Honom kände jag genom Peter Sellers ändå. Liksom. Så vi bara, oh, och så sa så han att ja, vi har inget skrift. Man. Så jag flög tillbaka till Amerika och gjorde en film där. och Sen sitter jag på planet hem. Ja, då var det väl ungefär väl Början på mars. Och så läser jag eh, Daily Mail, några dags gamla tidningar. Och så står det... Swedish girl, the Och oh, jag tänkte... Oh, jag fick den! liksom ja, Så här ja. så står det Maud Adams. <laughs> En annan svensk konferens som jag, jag känner inte alls på, visst inte ens och sen men jag landade så ring min agent och så så vill träffa dig så jag liksom bara så här sprang till hans kontor så öppnas så här såna, såna här fantastiska dörrar och så kommer han mot mig och så sa han you are merry goodnight mm. så gav han mig skriftet. Härligt. Ja, det var kul. Du är, nu går ju en serie för andra säsongen här i Sverige, och på Netflix, över världen. The Crown. Ja. Och Då tänkte jag på dig också. för Det finns ju också ju bilder på hur du umgicks under en period ja, en med lång period. brittiska hovet. Ja, här har vi prins Philip som du hälsar på. Ja. Och stämmer den? där? Du har sett serien, va? Nej. Nej. Har jag har inte gjort. För det Den är, ju, säger många, väl verklighetstrogen. Hur, hur, jag har bara sett bilder. Ja. Och, Vilka eh, var det du kände bäst? där? Eh, Princess Margaret, mm. Tony Snowden... Eh, jag åt ju middag med drottningen mm. eh, på Windsor Castle, och prins Philip. Och var ute på shoots, du vet, fa fasan-shoots. Yes, inte sånt. Ja. sånt som jag någonsin skulle vara med på idag. men mm. man var ung då. Mm. Förstod inte riktigt förstod av det. Eh, och Vi um, umgicks väldigt intensivt under ja, säkert tre år. Mm. Eh, vi gick på teater tillsammans. Det finns bilder där jag sitter i, bak i limon med prinsessan och vi skrattar. Åt någonting. Gillade du henne? Ja, det gjorde jag faktiskt. Mm. hon gillade mig. Mm. Hon älskade... Hon bara stod så här och tog i mitt hår. Mm. Och, eh, nej, Hon tyckte verkligen om mig, och, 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 och Tony Snowden också. Men, och jag är en väldigt lätt människa att vara med. även då. Jag var så ung, liksom och, jag var väl uppfostrad och eh, kunde uttrycka mig ordentligt. och du, uppföra mig Jag ordentligt. tror att uppföra mig Du ska se den där och se om du känner igen porträttet av henne. för det är väldigt starkt porträtt. Ja, Prinsessan Margaret var en otroligt vacker kvinna. Mm. Eh, en väldigt typisk engelsk ros. Och sen rökte hon alltid ur ett fruktansvärt långt munstycke. Mm. Eh, och jag vet inte om jag har sett det där munstycket på den. Eh, jag har sett en bild på den men jag såg inte munstycket. Men jag kanske ska göra det. Du, om vi går till nutid så mm. har det varit väldigt stort. i början i Hollywood och nu har det varit oerhört stort. Kanske mest uppmärksammat i världen eh, bland skådespelare inte minst. tystnadtagning heter det här. Och din goda vän Marie Göransson har ju också berättat om hur kvinnor genom åren och hon har blivit behandlade. Och Du har ju varit med under alla de här åren. Vad Har du tänkt att nu är det ju många som tillsammans kommer fram och vittnar? Det är inte så lätt när man är ensam. Alltså, det här är ju någonting som har pågått sedan jag var 15 år. Eh, och Det var inte någonting man kunde göra någonting åt, helt enkelt. Utan det, det var någon som tafsade en på på skatten och någon som kramade om en när man inte vill det och någon som liksom försökte knäppa upp bh hon där bak. Det var det roligaste alla ville göra att knäppa upp bh ehm... Blev du någon gång arg och sa ifrån eller vågade man inte det? Nej, man vågade inte Nej. göra det. Det är bara så. Det, det, jag är inte den enda som säger. Ehm... Nästan alla berättar om det. Här. Och, du vet, det här fortsatte ju sen när jag åkte utomlands och eh, när jag blev du vet, i film, filmer i England. Alla tafsade. Alla tafsade. Och det märkliga är att den sista som tafsade på mig var faktiskt för kanske fem, fyra, fem år sen. Jag har gjort nåt som heter pantomime i England. Det är ett julspel, mm. Det är inte det här. Mm. Och då, så hade vi varit på scenen och så gick vi upp för trapporna till våra dressing rooms. Och då var en av dansarna bara så här, på min skärt. och Då är jag liksom i alla fall, du vet, över 60. Och jag bara liksom... Jag visste inte vad jag skulle göra. För du är den som... tycker jag, när man träffar dig... Reds inte för att säga vad du tycker? Och du liksom... Nej, jag har alltid varit i ja. du vet, jobbig, jobbiga situationer. Men du kom att, av det då? Ja, jag blev bara, bara så paff. helt enkelt. Mm. Men, men, det, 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 är, det är någonting som alltid alltid, alltid har förekommit, mm. även under Knäppuppen. Mm. Jag är säker på att du vet vem du var som tafsade mest. Mm. Eh, han var ju kvinnogalen. Och du var inte Pavel. Nej. Okay. Eh, och sen säger jag inget mer än Nej. det. Men, Men du har varit med om mycket. av ja, det här. Och nu ja, är det ju en ja. Oh, ja. ny tid. För för. nu är det många som tänker sig för. Jag skulle tro att eh, det är många som tänker tillbaka på vad de har gjort. Men i och med att vi aldrig sa någonting. Nej. så fanns det ju ingenting som stannade dem. Nej. Idag finns det, det. för idag säger jag ifrån. Men då var det ju bara... <laughs> mm. <laughs> du vet så lite sånt så där och de tyckte det var jättekul och här kommer en ny generation nu. Ja, absolut. Det måste det vara. Det måste bli en ny generation. Du jag kommer sitta som klistrad och många med mig och titta och följa dig på Letstens. Löva du det? Och rösta för framförallt. Ja. Lågar du och titta. Absolut. Kan du skicka mig en liten sån här post it där det står du jag såg underkjolen och underbyxorna. Det får inte synas. Nej, då, det, sånt, det, liksom? nej, nej Jag kommer bara heja på det hela tiden. dig. Det? Ja. Det, det, det Det kommer kom, gå jättebra Det tror jag. kommer bli jättekul. Jag menar, mm. Det är liksom en dröm som jag har haft i många många år. Mm. Mm. Eh, jag älskar dans, jag älskar ballett, jag älskar vad man kan göra med den mänskliga kroppen. Ja. Och det är Aldrig i alla, för sen. Åld nej, det är alla åldrar. Det är underbart tycker jag att du är med. Britt Ekland, tack för att du kom hit till mitt program, och lycka till. Verkligen. Tack, Malou.